Hej allihopa! Jag tänkte göra ett videoinlägg nu för att jag skulle lägga upp ett igår på typ såhär dagens outfit. Och så la jag upp det på YouTube, jag la upp det på bloggen och sen skulle jag kolla på den bara för att se att det var inget såhär hackigt lala. Jag brukar kolla på den innan jag lägger upp den, men nu hann jag inte. Så jag kollade sen efter och det var lite för mycket urringning om man säger så. Jag böjde mig fram lite för mycket så jag tog bort den helt enkelt, den kan inte ligga uppe. Så jag kommer göra en sån typ dagens outfit-video lite senare helt enkelt. Just nu åskar det faktiskt och det är molnigt. Nej, man ser inte så jättesoligt ut, men det är väldigt molnigt och åskar och jag tror det kommer regna när som helst. Mer, alltså jag trodde jag skulle klara en vecka här, vi är här 2 veckor. Och jag trodde jag skulle klara en vecka, jag trodde jag skulle få typ såhär hemlängtan nästa, eller nu på torsdag eller någonting sånt där. Men den börjar redan smyga sig på och jag vet inte hur jag ska klara ut av fler dagar här. Alltså jag har förut typ såhär inte lidit så väldigt mycket av min hemlängtan. Det har varit såhär, men jag längtar hem, okej, shit, so what. Men de senaste 3 resorna har det varit väldigt jobbigt och min mamma tycker om att åka 2 veckor. Medan jag tycker om att åka 5 dagar och sen har jag liksom fått nog utav allt. Medan andra är stanna hellre en månad eller så. Ja. Så jag längtar hem väldigt mycket nu. Jag har kollat när vi åker hem. Jag har kollat hur vi åker hem. Jag har kollat så att liksom, vi kommer hem den andra, åker vi härifrån, men vi är framme 2 på natten på fredagen den 3:e. Och sen har jag kollat vilka bussar som går och sen har jag kommit på att vi måste ta taxi hemifrån. Och du vet, ni vet, planerat hemresan väldigt väl. Hur mycket allting kommer kosta, vilka tider och så. Och börjat packa väskan lite och jag vet att det är så här sjukt, men det är någonting som liksom keeps me going och inte får mig sitta på balkongen typ så här. Ligga där i fosterställning och vilja åka hem, alltså det är liksom bad hemlängtan, det är inte så att det är vanlig hemlängtan, jag vill liksom, jag vill hem, alltså den här känslan utav, jag vill åka hem, men det finns ingenting jag kan göra åt det, alltså det finns liksom ingenting jag kan göra åt det. Och det är så, så nu är jag hem, jag kan inte göra någonting åt det. Mycket mer händer inte, jag ska försöka ändra inställning och gå på stranden här och åka till stan här och försöka ha kul, men jag vet att när det väl börjar smyga sig på så är det väldigt svårt att bli av med det. Om ni har något tips om vad man kan göra när man längtar hem väldigt mycket, jag har med mina egna örngott, bara för att jag kunde inte ta med tecken och sånt, bara för att det ska lukta hem, typ, för att jag bara, men jag vet ju hur jag är, så jag bara, men om det luktar hem så kanske jag klarar mig, men nej. Så det är inte så där jättebra just nu, men jag hoppas att jag kommer ändra mig, jag hoppas att jag kommer gladeligen stå ut, alltså så att det inte blir att jag bara ligger hemma under täcket och mår dåligt, för att det är inte bra för någon, helt enkelt. Ja, jag vill hem, alltså jag vill så gärna åka hem just nu. Uff, men ja, jag står ut, jag skriver på bloggen, jag chattar med kompisar på Facebook, så det är, alltså det är liksom, om jag inte skulle ha med mig datorn, fan, så skulle inte jag klara mig, tror jag. Ja, men det här var inte kul inlägg. Ja, men i alla fall. Jag gör roliga inlägg sen. Ha det med.